Tog ett jävla tag att äta den här. Och hej, välkomna till ho och sådana här grejer. Kanske undrar vilken december det är idag. Jo, det är novembers december. Nej, jag bara skämtar. Det är 12 december nu. Och vi ska ta upp några julgodis, så häng med till bordet nu. Jag tror vi alla kan hålla med om att julgodis kommer i alla olika former och sorter. Och här har vi en julmust då. Som är från Norrbotten, produceras i Älvsbyn. Den har tydligen smaken med minnen från förr. Gjord på ett recept från 50-talet med unik karaktär och stark arom. Och här på baksidan står det musten med bäst betyg efter ett år. Expressen har tydligen gett en 5 av 5. Jag antar att det är 5 av 5 i alla fall. Om det vore typ 5 av 20 så är det ganska dåligt betyg. Aftonbladet har gett en 5+. Tur att den inte fick 5-. Mitt kök. Vad gör mitt kök här? Jag har inte ratat den här. Och Allt om mat har gett en bäst i test. Jag förstår att det är lite konstig vinkel kanske att se en flaska från. Men tro mig, jag vill inte heller detta egentligen. Jag ska bara lista ut hur fan man öppnar det där. Det stod faktiskt på flaskan man skulle hålla ner den här under tiden man gjorde det. Det glömde jag av, va? Oj, det skvätte mina händer. Det är sånt som händer, va? God jul och så. Nu ska vi se om den här smakar 5 plusstjärnor. Ska vi se? Den smakar typ som all julmust gör. Men julmust är ju gott, så 5 av 5. Nu ska vi se vilken lucka vi ska öppna också. Förmodligen 12, men jag är inte säker. Och nu äntligen kan vi öppna den här, va, som är 12. Men han har åkt så jävla konstigt med skridskor där, va. Ska vi se om vi kan öppna den här. Se vad som är i den. Och det är en brandbil. Varför det är en brandbil vet jag inte. Det är något ställe som brinner nu. Ja. Det ser också ut att vara ett spel där i. Ska vi se. Ho, ho, ho. Det är dags igen. Nu jävlar. Grinch är igen. Han är tillbaka igen. Vad fan. Men det var ingen mina. Det är en fake mina. Pojken här. Ja, här är pojken från Polaris. Det är bara pojken. Heter alltså? Ja. Det var pojken. Det var det som kom ihop. Vad fan? Tomtemors grav är levande när det är. Det är ingen mina. Nej. Ingen av de här minor, tror jag. Vad fan? Du var för luren. Och jag har varit fett luren. Jag gillar att det ligger med panikpaketen är på fake-paket. Pepparkaksmular här, vad fan, det är fan en synd alltså. Vad gör den här? Kan jag kasta den här på ett andra sidan? Jag dog av en mullvad förra gången. Vänta, var det inte ren sist jag skickade ur skin? Nice. Du måste klicka space igen för att den ska aktivera. Hållet den åker åt kommer den fortsätta. Fan, vad bra. Det där var smidigt. CG-tomten har kommit in nu. Så tomte, robot-tomten är död, vanliga tomten är död, nu är det CGI-tomten. Men vad fan, paket, önskelista, önskar, det kan fan ta sig alltså. Jag kan bygga bättre sådana här än vad han har. Jävlar. Han bara flexar alltså. Slädeåkare. Och tomtesläden finns på vänster också. Den snubben har fan en hatt. Kan man ta av. Den här snubben. Får inte jag en hatt? Du har inte fått en julklapp än. Ja. Alla vet att julklappen ger en hatt. Det är folk inne i fönstren här på här kan byggnaden. Du få den första julklappen. Vad fan? Wow. Wow! Oh my god, what? Slädåkaren fan inte att leka med. Får man ge tillbaka julklappen? Ja, då ska vi se. Jag vill inte ha en julklapp. Tomtens tredje son vill inte ha en julklapp. Nej! Yes!
Oscaren igen. Vet allt. Det är jävla snubben alltså, de förlar dig. Ja, han vet allt. Han vet vad allt. Det är någon som hänger. Nu hänger jag också. Ja, det ser ut som han. Fan, så lika är vi inte. Jo. Bara att han hänger bättre än vad du gör. Ja. Du vickar så väldigt mycket. Jag tycker inte vi ska vara såna. Ja, fan. Alltså, hur kan alla göra det vissa? Jag fattar det. Det är din tur att gå över kanten. Oh my god, jag kommer ju råka gå över kanten. Alltså. Vad fan, hur svårt ska det här vara? Och så skrika hopp, bara går ut och hoppar. Ja. Det paketet räddar dig! Det paketet ska man inte få julklapp. Att inte det där paketet kunde vara en runda tidigare. Hoppi. Oj, oj, oj. Hur? What? Och du tog en paket med mig. Och så klarar du dig och får fortsätta köra. Oh my god. Shit. Fan, jag vill vara vän med tomtemorens för detta vänner. Alltså. Hej, du tycker att vi ska vara sådana. Alltså. De fick bra betalt. Det var bara det att det var noll. Det är 3,5. Ja, det är tomtedotter. 3,5. Vad hände med de tidigare? Ja, det var bara experiment som failade. Jävlar. Precis där ingen var. Det enda sättet där ingen var. Julkjuven igen. Nej, det är julkjuven igen. Ja, jag har fortfarande inga föremål, men... Oh, favorit i repris. Julgransvattna. Slå i luften. Eller vad? Nej, nu är det så här. Det här kallas för en... Battle Royale. Oh my god, för en plats där. Det var riktig vin då. Nej. Va, var det riktig vin då? Det var riktig. Nej, Billy hade ensam. Varför är det Billy ensam? Han är inte ensam, han har ju en person precis bokstavligen på sig. Robot Olof. Eller Robot Olof. Ja, men det är Rudolf, men det är Robotolf. Ja. Nej. Kan ni verkligen stå tre maskar i höjd på varandra? Det är så skjuter på Robotolf. Gjorde knappt upp. Han är robot, vet han. Hans känslor är mycket... Men hur skulle jag kunna veta det? Du kunde ingen knuffa ner mig därifrån. Jag fattar inte. Ja, du. Jag gör mycket mer än att knuffa ner därifrån. Nej. Han har säkert barn och familj och sånt. Ja. Han kan fortfarande ta hand om honom. Renhorn slipar han. Det var han som blev räddad av honom. Oh my god! Hur? Fan är det? Han har kört sitt bästa. Mm.
Va? Wow. Det är bara fake, hallå. Det var en dudde också. Jag gillar de här fake-grejerna. Det är bra. Oj. Det är ingen ring. Så bara jag. Så raj, det är en flums. Och den där lådan gjorde säkert att du gled lättare ner. Ja, du. Nu är jag arg. Nu är det bara tomten igen. Jag har ingenting att göra, för jag har rep. Jag vet inte om jag vill använda dem här nere. Så, ja, alltså. Nä! Hjältetjejen. Finns det några paket? Ja, där borta finns det paket, för fan. Ta de som är där på byggnaden. Alltså bokstavligen ovanför byggnaden, i byggnaden. Ja, du. Men framför byggnaden? Ja, exakt. Jag vill nog göra en... En... Sådär. Ta den. Kom igen! Det är mina i vägen. Vad fan? Men upp. Fan. Ja, du kan ju hänga. Jo. Oh! Så nära. Dubbel. Han måste leka med det hålet hela tiden. Nej! Oh my god! Det är pojken, det är typ huvudkaraktären, vad fan. Han sjöng som en sten. Kärstangen! Ah. Jag. Men det där kan vi jobba med. Ja. Vad fan är det billig? Han är ensam. Oh my god. Han dog ensam. Ja. Ja, det kan vara lugnt säga. Cringe and soup av banan, va? Ja, du. Jag vet inte hur jag ska... Vad jag ska göra här. Jag tänker skjuta presentskakaren.
Eller konduktören. Jag vill inte skjuta konduktören. Och... Mm. Är det han som gör hot choke? Liksom. Hade jag kunnat vänta. Du får slänga dig. Jag tror han vill vara en konduktör. Ja. Vad fan? Vad är det där? Alltså, du är hjältetjejen. Ja. Åh, oh, Battle Arena. Mm. Åh, oh, ingenting. Jag tror inte jag kan dra hela vägen hit. Nej, inte konduktören. Nej, och inte hjälp. Igen. Jag överlevde. Vad elak tomtens tredje son är. Julgransvattnare. Mm. Tänker du stå ut med detta liksom? Den här battle royalen som den här tjuven håller på med. Jag har en idé. Hoppas en dålig idé. Va? Okej, det öppnade inte upp hålet. Nej, det öppnade ingenting! Men det var kul. Det där var ju tomteslärförstörarens jobb. Åh! Äntligen får man röra på sig. Woho! Alltså jag har typ bara fått rep. Men du Marcus, vad har du för flagga på ditt lag? Jag menar tomten, vad har du för flagga? Jag ser inte det står wow! Ja, det är så lite pixlar, går inte att läsa. Hej, tomten har så mycket pixlar alla. Man hade inte råd med hög resolution. Det här var bara, då ska vi se. Fyra flaggor. Nej, vad är det här för jävla skit? Jag vill inte komma undan med detta. Men det är nog fine. Åh, oh, Craft, du kommer nog komma undan med detta. Nej, våra två! Ja! Nej, vad fan? Kom igen, inte hjältetjejen. Vänta, fick hjältetjejen? Vänta, vart är hon? Ja, hon dog. Ah! Jag vet, tandlösa pojken. Jag vet inte om ni visste, men han har inga tänder. Det känns som att han hade kunnat gissa det på något sätt. Det känns som att han borde ha hett tänder om någon, alltså. Ja. Nu fan. Kan jag kasta upp dit? Ja. Om du inte är väldigt du svag i den här. Du kan kasta upp dit om du lyckas. Jag vet inte hur mycket jag vill trycka för att kasta upp den. Dansa tryckare upp där kan ni. Vad sa du? Dansa tryckare upp där kan ni. Alltså de kan ju ändå dö dem. Det är väl bäst om du skjuter i vänster någonstans skulle jag tro. Ja, fast jag och Mina är där. Ja, det är sant. Fan! Sluta på mig du, men jag dödade far. Oh my god. Hela tiden, du skjuter alltid åt andra hållet. Du, det var trickshot. Jag menade inte kasta åt det där hållet, det var trickshot. Nice.
Är det dumt att jag tycker jag kan glömma bort? Ja. Det var redan gjort innan du hade börjat säga det. Man. Jag sa ju det att du skulle ångra dig. Eller jag sa att du skulle ångra dig. Jag sa att... Vad var det jag sa? Jävla mycket julklappar i mitten. Ja just det, du kommer inte komma undan med detta, säger jag. Vad är det här? Varför har alla sådana där? Woo! Shit. Oh crap. Jag skulle säga att materialet var ju success. Oh, oh, green shake om jag kanske tar. Nej. Jag bara lite skada. Lite 47. Oh, no. Oh my god! Åh, den här lådan räddade dig. Ja, oh, den lådan räddar alltid alla det. Åh, slädåkare. Shit. Känns som alla den här dog och så lägger etta. Nej, men mission completed skulle jag säga. Du ska alltid leka med folks liv, Reese. Du ska aldrig bygga in dem i en battle-arena där de måste fightas till döden. Oh. Wow. Vänta. Jag kommer upp igen. Topp, tack. Nej. Nej. Åh, så kommer jag se min död där. Nej. Oh. Jag känner ni. Vet allt kan vi fixa det alltså. Den här. Mm. Kan det riktigt nå så långt? Om du gör backflip kanske du når. Nej. Double backspace. Och så skjuter du rakt upp. Från inte heller. Ah. Ja, det är fan. På gräns. Oj! Ja, det funkar ju. Vad gjorde det där till? Oh my god. Jag vet inte mycket att stötsa mot rätt. Nudda elden. En centimeter bara faller ner. Oh my god, att det är så. Oh my god, fan! Ja, det måste vara den långsammaste döden jag någonsin har sett. Kan ja, det bara dö eller? Jag ville bara ha låda. Vad gör du? Jag försökte hoppa men jag lyckades inte. Tränar. Ja, tränar. Har varit hosta där borta? Sluta vara så sjuk. Varför kollar du så här på oss? Nej. Jag orkar inte. Alla trevliga nu. Tomten var det som är den, men jag tror ni förtjänar att dö i det här hålet. Jag tyckte vi skulle vara sån. Det är det långsammaste dödsfall. Hur händer sig där alla? Ja, men det kan vi fixa. Den här ris alltid tar alla vegeter. Det känns lite så här contradicting of himself att han hatar jul men han tar gärna på alla julklappar. Det är det jag gör, jag hatar ju julen, det är därför jag vill ha alla paket. Det är min story arc. Man tycker man är så eller man älskar julen så mycket. Så eldar han på lite extra i brasan. Oh my god! Rör till i soffan lite grann.
Det var tomten som dog där och det var Grinch som gjorde det. Oh my god. Igen. Konduktören. Det är ju bara julklappar här. Mm. Fin slädåkare. Hoppas inget dåligt händer. Det hoppas jag. Vänta, va? Ja, det är ett litet block där emellan. Eller vad? Oh. Vad fan är det blocket här? Jag antar jag kan... Jävlar. Oj. Fan han inte. Kan du inte köra bara hoppa ner? Håna honom och så på det. Sikta på honom och så bara, nej jag vill faktiskt inte. Men han har gjort mig någonting så att jag bara tänker snäll. Du tänker snäll. Mhm. Han ska ta tomten och ta alla paketen, alltså. Vad fan säger du? Det är dags att tomten tar en av de här paketen. Mm. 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 Jag tycker du borde putta ner den här smulan. Vad dåliga grejer. Oh, men vad fan, inte konduktören också. Nej, men vad fan. Fy fan. Tyckte det var kul att han blev inslängd i elden igen. Ja. Ett HP. Handlösa ett helt poj. HP. Nej, man kan se det som ett HP eller så kan man se det som ett helt HP. Kom igen då! Mm. Mm. Ja, så kan det gå. Mm. Ja, kan det gå. Mm. Den är på den här sidan, det känns mer annorlunda. Va? Det känns annorlunda. Här, ta den här. Ja, vad fan, inte tandlösa pojken. Den har ännu mindre tänder nu. Och en tand per skott. Vad fan, var ju den tandlös? Små detaljer. Det växte fram en tand per skott. Precis på varje skott. Okej. Okay. Dora Green, kän. Ja, jag tar han alltså. Igen. Ja. Han är ju aldrig dött, det är bara hans barn som har dött. Nej, just det, Green, kän dog aldrig. Nej. Vad hans barn som har dött. Då är allting okej. Okay. Mm, ska vi se här. Hur vi kan lösa det här problemet. Jag vill testa en sån här. Det var länge sedan sist. Superfåret. Nej, de går alltid uppåt. Fuck. Nej. Rätt. Det är som en anledning varför det var länge sedan sist. Shit, där alltså. Ska du skjuta tillbaka, du? Jag ska fan skjuta tillbaka.
Jag ska bara hämta en present först. Fattar du mindre värd än ett present? Så han väljer presenten först och sen dig. Hej då. Men hagelbössor måste skjuta på något annat nu också. Mm. Ja du, jag kan väl bara skjuta ditåt. Oh, jävlar. Gjorde det lättare för dem att skjuta på dig. Ja. Du drunknar gravarna. Gömmer bevisen. Hap! Det tandlösa poj. I will remember this. Äntligen är julen räddad. Julskyven är inte där längre. Vänta, julskyven. Hur kan man sno en hel jul? Ja, man tar julen. Det är alltid så fint med att de tar julen liksom. Ja, du är en sjuk person på ryggen. Kan du inte bära att det är sjukhuset? Det är tomtens tredje son. Kom igen. Så. Nu. Nu ska vi se. Är du nöjd nu? Ja, delvis. Kasta ner en granat. Ja, exakt. Nice. Fy fan för dig. Det är ju vattnet också. Ja, fy fan. Så det var dottern kvar. Ja, då ska vi se Grinchen igen då. Kastangen! Mm. Mm. Dör, ja, paket, samling då. Hur mycket paket har inte du redan? Man kan aldrig ha Dobby-paket. Du får ju fan sluta producera presenter. Hela tomten fortsätter även om de är stulna. Hej, verkstaden måste alltid gå i full fart. Om vi sänker den bara lite grann så är det helt kört för framtiden. Det tar liksom 3 år att starta så vi kan inte stoppa den nu. No. Det är därför vi är julafton de första 3 åren. Nej, så. Nej, men vi tar väl och... Men du har ju rak sikt till pepparkaksmuren. Jag har aldrig använt ett superfor. Hur fungerar den? Först klickar du ut den som ett vanligt får. Då hoppar den så här som vanligt. Sen klickar man space en gång. Och då åker han rakt upp. Fort som fan. Och sen styr du den med piltentorna vänster och höger. Och du styr den riktigt jävla fort. Så jag skulle rekommendera att typ hålla inne ett håll hela tiden. Så du åker en loop ständigt. Bara så att du
kommer in i det innan. Så så space en gång. Och sen space en till gång för att starta honom. Exakt sådär. Jag visste inte vilka tangenter som gjorde vad. Men... Nej, det var ändå bra. Den är lite av ett sånt du måste typ testa ett par gånger innan du blir van med. Ja. Hmm. Varför ska du blockera av? Jag har ingenting bra! Alla här var besugen! Och jag har inget liv kvar och tomtefarsan har rönt ut. Det är bara en sån här genmodifierad tomtedotter som är kul för liv. 3,5. Ja, exakt. Första versionen gick inte bra. Kom igen då! Kasta då, du vågar. Snyggt. Nej. Och nu bara spränga hela bryggan. Så flyttar han på sig. Ja, men nu kan du spränga hela bryggan. Nej! Oh my god! Shit. Ett HP på tomtedotter också. Ja. Det finns ingen... Ja, alltså, var det ingen dags HP att hämta paket? Ja, oh men det god. Trodde jag alltså. Fan. Netebarration! Netebarration! Ja, men vi hoppar av där, tycker jag. Nu är det ett par, ja. Där borta. Ja. Jag tänkte mig något sånt. Netebarration! Netebarration! Jag gick inte så bra där. Oh my god, vad tänkte du med det? Ha! Han så länge upp! Jag har rått i elden! 98! Oh my god! Han hade ett supervapen! Något paket. Vi måste ta det! Det finns en liten prick där du kan ha hucka i höger. Vad jag fick då? Oh. Använd det. Fick den här? Vad gör den? Va? Det är bara en granat. Ja, ah, det är bara en vanlig granat. Den fick du inte alls. Det är en splintergranat. Du fick något bättre längre ner, typ F11 eller något. Nej, bara den här kanske? Ja. Ja. Va, var det den? Jag hade en sån. Men den är inte så farlig. Varför är den supervapen? Jag har ingen aning. Jag vet inte heller vad jag ska använda. Den gräver ju. Den där. Den här då? Den suger. Sämst, det är det värsta. Ja, det är det värsta som finns. Och så tar fram en ännu sämre av. Alltså, ja, men du... Ta fram en liten pistol, en pickadoll. Jag vet inte fan vad som är bra vapen, du. Oh, yes. En pickadoll. Ta fram. Jag tänker fan vad vill liv. Jaha. Nej, jag tycker inte du behöver nudda den tandlösa pojken. Oh my god, det testa. Du kan ta nog tomtedotter med, liksom. Oh my god! Var det fan pixlade? Shit.
fan, den där tallösa pojken. Åh fan, den guardian angel alltså. Alltså jag vet inte fan vad jag ska, vad jag kan använda för att ta ut den här pepparkakssmulan. Har du rep så kan du ta upp dit. Ja, jag har också, jag har rep, jag har teleporter. Men fan, vad fan ska jag göra där uppe med han? Nu fan. Jag tänker att du kan sätta dig till högra sidan, den där högra blocket. Då kan du typ skjuta på där uppifrån. Oh. Med något av dina vapen. Tvivlar jag på. Ja, det här jag vet inte fan jag kan använda en pistol. Ni skitar med ett jävla pistol. Jag har inget annat bra. Vadå, alltså, inget annat bra? Det här är typ det sämsta av det. Vadå, typ det där är ännu värre. Det här då? Oh, vad fan är det? Det är mörsare tror jag. Aha. Helvete kommer fan själv. Hade inte ett piss bra, jag sa det. Jag hade inget bra. Du får ju borra bakom. Ja, du kunde borra in i Max. Jag fick Max favoritvapen. Nice. Då vet jag att jag är säker. Ja. Okej. Okay. Du skjuter tillbaka en börsar på allt. Rosa, jag vet inte om jag har något annat jag kan skjuta som stannar där. Ja, oh, du skjuter börsar på, här kommer alla ett klusterbom att landa på dig. Ja, det får man ta ibland. Oh my god, alltså det där. Oh. Oh my god! Hur tur kan det ta? Point blank. Oh my god. Har du någonting du har skjutit tillbaka? Förutom börsare. Jag tror inte. Om du tar börsare dör du själv med pistolen. Du kan skjuta istället, då åker jag inte tillbaka på dig. Pistolen där är typ det bästa du kan göra. För du kanske har glider ner. Ja, exakt. För Marcus var det sämsta. Ja, men i det läget så är den fan bättre än genom mörsen. Åh, det var sjukt att han åkte ner. Det var... Oh my god. Två stycken på ett HP. Vänta, jag har fan såna här så jag kan ju utnyttja lite sådana. Ska du Nej, jag ska bara ta lite paket. Så säger de alla, sen lämnar de. Mm, jag skulle aldrig fly mot en ärlig match, liksom. Visst, visst. Så ser tomten varje år, sen är han tillbaka i Nordpolen i ett helt år. Oh. Det här känns nästan lite riskabelt. Du två en personers livsgubbar. Stå och kolla på dem varje dag. Döda mig istället. Om jag dödar dig så kommer han knuffa ner mig. Ja. Ta han istället. Den här kan jag inte fly. Kör blåslampa tillbaka på tomten. Kan jag nå dit? Blåslampa tror... Kanske. Ja, kanske. Du då... Och du kör helt rakt. Jag testa. Nej! Inte blåslampa! Nej! Tomten dotter! Kan jag kasta en granat i tunneln nu? Jo. Ja, ifall du lyckas. Du där kommer dö på dem, men du kan ju alltid göra lite skada på dem. Jag kan inte kasta in en superbomb. Nej, ja, jag har lite rep. Du har ju massa paket där nere. Men då... Ja, varför tar du inga paket?
Men bro, så fort jag är i så här vulnerable position kommer han att döda mig. Men jag kan också kasta en bomb. En jävla sån här. Jag kan också kasta in den sämsta granaten som finns. Oh my god! Du förstör den på ett ställe. Ja. Max, det var så att du kan döda mig. Jag tror jag har en mörsare till. Det är verkligen the pittiest way to die, alltså. Det är jävligt mycket med mörsare. De gör typ såhär 10 i skada. Det var det sämsta. Jag har inte gjort det någonting. Jag har absolut inte försökt göra det. Fan. Fan. Oh my god. Dör av en mörsare. Det är mest hånfulla dödsfall som kommer. Fy fan. Åh gud. Polar Express var det tråkigaste teamet. Ja, fan, jag kan inte spela. Oj, fan. NASA hälsade Billy som hade högst flygande plan. Det tråkigaste man som röstades fram var den tandlösa pojken. Och det var som var i slutet. Det var han som kastade granater på granater och missade allt. Ja, oj. Ja, oh, min fan. Ja, oh, det där var en jättebra match alltså. Jag är allvar glad över att nissarna, även fast de har gått emot mig, vann i alla fall. Tack så mycket för er som har kollat. Tack så mycket till er som har varit med. Och så hörs vi nästa gång. Ho ho på er. Ho ho.